Välkomna grabbar till säsongens viktigaste möte. Förra året grabbar var ett stort sportsligt nederlag för Viktor Rydberg i Djursholm. Det är inte okej att förlora mot Anders gymnasium. Vi måste lösa det här gubbar. Okej grabbar, dags för idéer. Malmström. Doping. Ja men Malmström. Ja, nästa. Muta domaren. Ja men för fan Tom, vi kan inte muta domaren. Nej, Cabrera, ge den till Borelius så får vi hoppas. Uppträda osportsligt. Brexit means Brexit. Fan grabbar, det här håller inte. Om vi inte kan spela bättre än dem, måste vi träna hårdare. You know what guys, coach is right. If we wanna win, that's on us. Tyst grabbar! Det han säger är helt rätt. Nu måste vi lägga in en extra växel. Kom igen nu boys! Can you have pancakes? We can pancakes.